När jag ska slå ett bunkerslag så finns det tre saker jag tänker lite extra på. Det första är ju att kolla läget på bollen och hur långt den ska. Och därefter välja klubba och placering av bollen i stansen. Så till exempel här ska jag slå ett kort bunkerslag till en kort flagga. Se till att bollen längre fram, mycket loft på klubban, så att det går att svinga under den ordentligt. Och det tredje är att jag försöker dels få ganska mycket vikt mot vänster och sen få en ganska låst höft. Det är mycket mer armar över kropp som svingar när det kommer till bunker. Så benen ska egentligen bara hålla dig på plats. Då. Och sen om jag då ska till en flagga längre bak på greenen så blir bollen mer mitt i stansen. Lite rakare blad, lite mindre loft. Det går att få lite längd på slaget.